Hei, hei, Bloggen. Just nu har jag lagt mina barn och äter pizza. Annars har jag inte gjort så mycket. Jag träffade min syster och hennes son en liten stund. Jag har varit ute med hunden. Annars har jag inte gjort någonting. Nej, det var en som ville ha sminktips. Och jag tror inte jag hinner det idag. Även om jag är snabb så lite av allt smink. För jag måste själv duscha som ni ser. Och tvätta bort mitt gamla smink som över hela ansiktet. Och sådär. Och sen är jag rätt trött med. Det är jättekul att så många jag skriver på Kik. Vad ni vill att vi ska göra och vad ni behöver hjälp med och sånt. Och jag ska kolla upp information till dig killen som hade lite problem. Jag har inte hunnit göra det än, men jag ska göra det. Ja. Annars vet jag inte vad jag ska säga mer. Men jag får väl göra nattefilm. Sen är det lagt mig klar. Ja. Och annars vet jag inte vad jag ska göra, nej, som sagt. Jag behöver något på min ögonbryn också. Min fina prick på näsan. Har ni också typ gjort sådana dundertabbar som typ gör att man får ärr överallt? Jag har typ den här pricken på näsan. Det var en finne en gång. Ja. Det var en finne en gång. Men jag råkade klämma den och dra bort den, för jag hatar att ha typ såna skorpor, man säger, på sidorvårtan. Och det medförde ett R. Sen ett R här med. Vilket när jag var mindre skulle jag öppna en glasflask med läsk på min stentrappa. Min kusin var jätteduktig och han kunde typ slå glasflaskan så på stentrappan och så öppnades korken. Jag skulle göra ledant fast jag slog hela flaskan i stentrappan och sen exploderade. Så jag fick en glasflaska här och det började spruta blod. Min mamma blev helt galen. Hon fick nästan ingen luft. Hon visste inte var det kom blodet från, hela jag var blodet när jag kom in. Och sen har jag typ ett jättestort ärr på benet. Som är från min systers son Liam. Han bet tag i mitt ben riktigt hårt och bet hål. Så nu har jag typ en mun på mitt ben. Och sen så har jag ett stort märke på min fot och på mitt lår. För jag skulle laga mat. Och så skulle jag så råkade jag tappa den jag vevade med i grytan. Så det sprutade åt alla håll så jag fick brännsår på både benet och foten. Och sen har jag ett ör. När jag skulle när jag var mindre så jag cyklade ner från stentrappa. Trillar och spräcker upp hela knät. Det kan vara inte så rolig information. Men har ni några är någonstans eller vill du berätta varför får ni jättegärna göra det. Det här var kul att höra om. Men ni får ha det så bra till ikväll.